Men folk droppar nog in här lite allt eftersom kan jag tänka. Kofi, Funkar det bra för Son och Jakob? jag tror inte jag är tolken. Är jag tolk? Jakob, funkar det bra för dig? Nej. Hör du mig, Jakob? Perfekt. Jag är lite mindre idag, ser jag. Jag har parkerat här nere i hörnet. Vi ska se om vi kan. Här, det här blir ju strålande. Där kör vi då. Det här blir bra. Okej, ja, men vad bra. Det droppar nog in lite folk. Vi kommer fortsätta där vi slutade sist. Vi pratade om förbundet. Vi började sist i kapitel Första Mosebok 22. Vi håller på att gå igenom hela Guds ord egentligen, och vi har fyra gånger idag och tre gånger till på oss. Men vi ska se, det är en del som skickar som har lite problem. Yes. Ja, så vi pratade om när Abraham skulle offra Isak och varför det var varför det kapitel 22 var så viktigt. Vi såg att det var nödvändigt för att Gud sen skulle kunna hålla sin del av förbundet. Och sen så fortsatte vi och pratade om Guds verk genom patriarkerna Abraham, Isak, Jakob. Och hur Gud redan hade gjort dealen klar med Abraham att dina efterkommande, de kommer bo som slavar i ett annat land. Och det gjorde de i Egypten under 400 års tid. Men det som hände sen var att de skulle bli befriade genom det här påskalammet. Och de skulle stryka blodet på dörrpostarna. Kommer du ihåg det? Dörrpostarna skulle de stryka blodet på. Och när fördärvaren gick igenom Egypten så skulle han inte förgöra Israels folk, utan de skulle bli fritagna, gå ut i frihet. De kommer genom Röda havet, och där någonstans så dyker vi in idag när Gud nu fortsätter arbetar egentligen med samma förbund som han slöt med Abraham, som han förnyar med Isak, med Jakob, som nu spred sig till hela Israels folk i och med att alla skulle äta påskalammet. Alla skulle använda blodet som ett tecken och bli beskyddade. Och där kommer vi nu ta av. De har gått genom öknen. De är på andra sidan Röda havet. De kommer ut till Sinai berg. Och här kommer Gud fortsätta att arbeta med förbundet. Okej, är ni med mig? Är ni redo? Fantastiskt. Algot, du ser redo ut. Ja, men vi ber en kort bön och så tar vi hugg in på lite ny undervisning idag. Fader, jag tackar dig. Jag tackar dig, Herre, för ditt verk. Jag tackar dig, Herre, för ditt verk genom historien. Vi tackar dig för du är den guden som håller hela historien i din hand. Jag tackar dig för sambandet genom hela Bibeln. Jag tackar för Bibelns blodsröda tråd som knyter samman från Första Mosebok hela vägen till Uppenbarelseboken. Jag tackar dig, Jesus, för förbunden och styrkan i ditt förbund. Jag ber dig idag, Helige Ande, att du talar in i våra liv. Jag ber dig, Helige Ande, att du kommer att forma mjuka hjärtan. Jag ber dig, Helige Ande, att du rör vid våra hjärtan idag. Jag ber att du kommer med en uppenbarelsens ande som uppenbarar sanningen i ditt ord för oss. Far, jag ber om det i Jesu namn. Amen. Okej. Vi går till Andra Mosebok 19. Andra Mosebok 19 och vers 3. Och så läser vi där. Här så gör inte Gud ett nytt förbund, utan det som sker nu, det är en påbyggnad eller en påminnelse av förbundet som Gud redan har slutit med Abraham långt tidigare. Där står det så här att Mose steg upp till Gud. Då ropade Herren till honom från berget. Så ska du säga till Jakobs hus. Så ska du förkunna för Israels barn. Ni har själva sett vad jag har gjort med egyptierna och hur jag burit er på örnavingar och fört er till mig. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund. Kan ni se hur Gud refererar tillbaka till förbundet? Här är villkoren. Om ni håller mitt förbund, då ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom, för hela jorden är min.
Och ni ska vara ett rike av präster, ett heligt folk. Detta är vad ni ska tala till Israels barn, och så fortsätter Gud här. Men när jag säger att han förnyar förbundet. Förbundet som redan är slutet med Abraham, det liksom bekräftar nu. Håll mitt förbund, då ska jag välsigna er. Och nu på Sinaiberg så ger Gud, eller förnyar Gud förbundet, och han ger Mose budorden. 10 Guds bud och detaljerade föreskrifter om villkoren för det förbundet som han har tillsammans med Mose och Israels folk. Och så går vi vidare till kapitel 24, andra Mosebok 24 och 3. Så har du en bibel nära, så gå gärna dit, så ska vi ska läsa mycket, mycket Guds ord här idag. Andra Mosebok 24 och vers 3. Där står det att när Mose kom och förkunnade för folket alla Herrens ord och föreskrifter, då svarade folket med en mun: allt som Herren har sagt vill vi göra. Okej? Tidigare när Gud slöt första förbundet med Abraham, då var det en representant, en man som ingick förbundet med Gud. I och med påskalammet har hela folket ingått förbundet med Gud. Alla skulle äta av lammet. Det här är nu någonting personligt. Det är nu någonting som gäller hela folket. Och alla säger, vi ska göra det som Gud har sagt till oss. Vi har hört lagen, vi har hört instruktionerna, och vi ska följa allt som han har bett oss att följa. Vi kommer fixa det. Och jag vill bara måla upp detta lite grann. Gud la ribban högt, han satte en hög ribba, men folket har gått självförtroende. Vi kommer fixa det, vi ska hålla allt som Gud har sagt till oss att hålla. I vers 4 så står det då, och Mose skrev ner alla Herrens ord, eller låt mig bara lägga in detta innan vi går vidare här. Från det här ögonblicket på Sinaiberg när de säger okej, vi ska leva efter lagen, vi ska hålla allt. Från och med nu och genom hela ökenvandringen så ser vi hur Gud handlar med dem efter förbundet. Håller de Guds löften, då är de välsignade. Bryter de mot Guds lag, då kommer de liksom instinktivt under förbannelse. Jag vet inte om du har läst igenom Gamla Testamentet någon gång, men man undrar liksom, wow, vad hände här? Någon syndar och de blir ihjälslagna, eller det kommer ormar och käkar, liksom förgiftar dem, eller jorden öppnar sig upp och sväljer en del. Och man tänker, det här är liksom tunga grejer, vad är det som händer? Fram till detta ögonblicket, när de gick ut från Egypten och fram till Sinaiberg, då är det precis som att de är under någon skuggbild av nåden. De syndar, de klagar, de gör fel, men ingen straffdom kommer över dem, för lagen har ännu inte kommit. Men nu från ett ögonblick så säger de, okej, allt det Gud har sagt, det ska vi göra, vi ska följa lagen. Och de kommer då också bli straffade efter lagen. Då står det i vers 4 så här: och Mose skrev ner alla Herrens ord. Nästa morgon steg han upp tidigt och byggde ett altare nedanför berget och reste där 12 stoder för Israels 12 stammar. Och alla ni som är förbundsmedvetna, ni vet ju nog att det han gör, det är att han reser ett förbundstecken. Stenarna, altaret, det handlar om att vi ska alltid komma ihåg förbundet Gud har slutit med oss. Vers 5. Han sände israelitiska unga män att offra tjurar som brännoffer och gemenskapsoffer åt Herren. Och Mose tog hälften av blodet och slog ut det i skålar, och den andra hälften stänkte han på altaret. Han tog förbundsboken, kan ni säga att allt handlar om förbund här? Minnesmärken de reser, blodet han stänker, förbundsboken kallar de Guds bok. Och så läser han upp det för folket, och de sa: allt som Herren har sagt vill vi göra och lyda. Då tog Mose blodet och stänkte på folket. Utan en förståelse för blodsförbund så är det här liksom lite groteskt, det är lite äckligt. Han stänker blod på folket. Men med en förbundsförståelse fattar man, okej, det här är något starkt, det är något heligt, det här är liksom på allvar. Så säger han så här: se, det här blodet för förbundet som Herren har slutit med er i enlighet med alla dessa ord. Vers 9.
Mose och Aron, Nadab och Abihu och de 70 äldste i Israel gick dit upp. De fick se Israels Gud och under hans fötter var som ett golv av safir, likt himlen i klarhet. Men han lät inte sin hand drabba den främsta av Israels barn. De skådade Gud och de åt och drack. Det står till att de skådade och fick se liksom en glimt av Gud, men de blev inte slagna. Varför? Jo, för att de ingick ett förbund med Gud. De åt, de drack. Massa förbundsspråk här. Det som sker nu i Sinai förbundet, det är att Gud ger folket fyra olika saker. Och det här är de fyra sakerna. De får lagen, tabernaklet, förbundsarken och prästtjänsten. Och i hela Mosebok, tredje Mosebok, så beskrivs allt detta väldigt ingående. Och för er som har försökt läsa igenom Bibeln någon gång, så har många strandat i tredje Mosebok och tycker här blir det tungt. Massa föreskrifter om prästerna och lag och tempel och tabernaklet. Och man tänker, vad är det här? Men vi ska bara skrapa lite grann på ytan. Det finns sådana djup i den här texten. Men man behöver gräva lite grann och liksom se de här sanningarna. Men vi ska försöka se ett par saker. Och det första är, så vill vi bara studera lagen lite grann. Varför fick man lagen? Lagen var oerhört viktig för Guds agerande med hela Israels folk. När Adam hade syndat så förnekade han sin synd. Han bekände inte att han är en syndare som behövde hjälp. Han skyllde ifrån sig. Med andra ord, problemet finns inte hos mig, det finns hos Eva. Och Eva säger, problemet finns inte hos mig, det finns med den där ormen, Gud, som du har satt hit. Så man skyller ifrån sig. Men lagen ska nu ge insikt om synden. Lagen kan man ibland tycka, den där lagen, den verkar vara ond. Men det stämmer inte. Lagen är helig. Lagen är god. Lagen är perfekt. Den reflekterar Guds helighet. Men den har ingen kraft att göra dig god, helig eller reflektera Guds helighet. Det är som en spegel. Och när du tittar i den så ser du, okej, det här är standarden. Det är som att du står inför en höjdhoppsribba och den läggs upp alldeles för högt. Och du tittar upp och tänker, wow, är det där nivån är liksom. Och det är inte i samma nivå som någon annan människa gjort. Nej, det är Guds nivå. Det är liksom inte 2 meter och 42 centimeter. Nej, det är himlen är liksom nivån. Det är högt. Och det som sker då, det är att Man inser, Gud, du är perfekt, men jag är inte det. Du är helig, men jag är en syndare. Och det är, lagen ska då ge insikt om synd. Om Jakob som sitter här och tolkar, han tolkar här, men så mitt i allt så får jag se att han sitter ju här och det blir vansinne på Jakob. Han sitter ju här med en svart tröja. Han ska ha en vit tröja. Jag har en vit tröja. Det är ju mycket bättre än en vit tröja. Och så skäller jag på Jakob. Men jag har ju aldrig instruerat han att han ska ha en vit tröja. Då kan jag inte riktigt förvänta mig att han ska ha det. Och det är lite det här lagen gör. Om inte du vet vad som är rätt, och så får du själv för att du ut fel. Det är liksom inte helt rättfärdigt. Så Gud vill säga, det här är standarden. Det är det här jag förväntar mig. Om du ska vara i min närvaro. Och då när vi ser att vi kan inte fixa det. Vi kan inte ha den här vita tröjan. För då spelar vi ketchup allt möjligt. Men då inser vi att, okej. Ni förstår bilden. Vi går till tredje Mosebok. Nej, vi går till Romarbrevet 3 och 19. Snabbt innan jag trasslar in mig på massa olika bilder här. Lagen kommer för att ge insikt om synd. Folket vill vara nära Gud och Gud säger, visst, kom nära mig, men det här är ribban, det här är det som gäller, lagen. Och då inser folket, wow, är det där det som gäller? Då behöver vi hjälp. Här står det att, men vi vet att allt som lagen säger är riktat till dem som står under lagen. För att varje mun ska tystas och hela världen står skyldig inför Gud. Ingen människa förklaras rättfärdig inför honom genom laggärningar. Okej, vad är så då syftet med lagen? Jo, vad som ges genom lagen är insikt om synd.
Lagen är helig, ren, god, men den har ingen kraft att göra dig helig, ren och god. Den har bara kraft att ge dig insikt om att du är en syndare som inte klarar att leva upp till lagens tunga krav som ställs på oss. Utan den här lagen blir som ett ok. Man försöker bära den, man försöker klara, men vi kan inte riktigt nå fram. I Romarbrevet 5 och 13 så står det att synd fanns i världen redan före lagen, men synden tillräknades inte där ingen lag finns. Ändå så regerade döden från Adam till Mose, också över dem som hade syndat genom sån överträdelse som Adams. Och Adam är förebild för den som skulle komma. Så lagen kom för att reflektera Guds härlighet och helighet, och för att visa att vi fixar inte det här. Med allt det här sagt, detta är någonting som Gud lägger till förbundet. Men det är bara viktigt att säga att lagen är inte förbundet. Lagen är inte förbunden, förbundet är inte lagen. Utan förbundet som Gud slöt med Abraham vilar på ett löfte. Inte på laggärningar. Men nu läggs någonting till som typ bakas in i förbundet. Ett tillägg till det här förbundet. Följ lagen om ni ska kunna vara nära mig. Och det ska då insikt att vi behöver hjälp. Okej, det andra som ges här i Sinaiförbundet, det är tabernaklet. Och man kan läsa om så mycket detaljer. Och man kan tycka, var i hela världen pratar Gud om? Och varför tar han upp allt detta? Och varför ska det här skrivas ner? Men när man studerar så är det fascinerande. Gud är så genomtänkt. Det finns så mycket symboliker där. Vi kommer köra en väldigt kort version. Vi kommer inte gå in, vi kommer knappt skrapa på det, men jag vill bara nämna några saker som är viktigt att förstå när det gäller tabernaklet. Guds längtan var hela tiden att han ville bo bland sitt folk. Och tabernaklet var nu ett tält, ett stort tält, och där skulle Guds närvaro vila. Och det här tältet skulle alltid sättas upp mitt mellan alla stammar. De gick genom öknen, det fanns 12 stammar. Och varje gång de slog läger så skulle Guds tält, tabernaklet, vara i mitten. För han längtade efter att vara mitt ibland sitt folk. Okej, vi går till nästa bild. Här är en bild på tabernaklet som vi ska se om vi kan se. Jag kanske ska göra mig själv lite mindre. Hoppa upp i hörnet här ett litet tag. Där placerar jag mig i yttre förgården. Där kan jag hålla till. Okej. Här där. Jag flyttar ner mig lite grann. Här ser ni nu. Där är ingången. Ingången låg i öster. Och ingången in till tabernaklet kallas för vägen. Vägen. Man går in genom vägen för att komma in i yttre förgården. Och i yttre förgården så finns, vi ska se här om vi kan, ja, allt kom på en gång. Ja. Yttre förgården, det första föremålet ni ser, det är ett offeraltare. Där offrade man djur, där utgöt man blod som skulle täcka över en synd. Den andra grejen ni ser som är blå i mitten, det där är ett kopparkar, en jättestor balja. Och funktionen var där att präster skulle döpa sig, rena sig i det här vattnet när man blir insatt som präst. Efter det behöver man aldrig doppa sig igen i det här karet, utan i framtiden så behövde man bara tvätta sina händer när man kom in i tabernaklet. Det ni ser sen, det är att man går in. Jag vet inte om jag kan peka så att ni ser här. Kanske inte kan, men jag kan flytta mig själv här. Jag flyttar mig själv in här i det heliga. Och när man kommer in här i det heliga så går man igenom dörren som kallas för sanningen. Sanningen. Här finns en sjuarmad ljusstake, och ljuset står för att lysa upp sanningen. Och den här behöver brinna hela tiden. Det fick aldrig slockna, utan sanningens ljusstake skulle alltid lysa. Sen fanns det skådebrödet. Det var ett bröd med bittra örter, och bittra örter symboliserar lidande. Och bröd vet vi, det symboliserar förbund, det symboliserar en kropp. Och sen så fanns ett rökelsealtare. Och det var inte
cigaretter som skulle liksom fimpas där, eller cigarrer, utan det var väldoftande rökelse. Och den här röken var en symbol på Guds härlighet. Så när rökelsen fyllde rummet så var det en symbol på att Guds härlighet fyllde rummet. Och sen går jag vidare in här. Nu ska jag se, hoppar jag in här. Jag gör mig själv lite, för det är ett ganska litet rum. Men då kliver jag in här i det allra heligaste. Och för att komma in i det allra heligaste så bör man gå igenom vägen in dit som kallas för livet. Livet kallas den dörren in till Guds absoluta heliga närvaro. Och här inne fanns, just nu så sitter jag på Guds förbundsark här. Där fanns Guds förbundsark. Och i förbundsarken låg de 10 budorden, men också Arons stav som symboliserar ledarskap. Och sen så en skål med manna som då symboliserar att Gud försåg människorna varje dag med övernaturlig provision. Med att han försåg dem. Så Guds förbundsark finns där. Gud och hans förbund är ett. Gud är liksom hans förbund. Och ni alla har sett, eller många av er har sett symboliken, att komma in i Guds absoluta närvaro, då behöver man gå igenom vägen, sanningen och livet. De här tre portarna. Det enda sättet att komma in i Guds absoluta närvaro, vägen, sanningen och livet. Och många av er som har studerat Bibeln, ni vet ju att Jesus senare kommer och han säger att, vem är du? Jo, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utan genom mig. När Jesus säger det så är det inte någonting han hittar på i stunden. Nej, Gud har tänkt igenom. Gud har planerat allting genom förbunden. Och i det nya förbundet, då är det inte olika offeraltare och olika förgårdar du behöver gå igenom. Nej, du behöver komma till Jesus. Och när du kommer till Jesus så kan du komma till fadern och uppleva hans närvaro. Okej, jag hoppar tillbaka till mitten här. Tar en central plats och så kör vi vidare. Yes, i förbundsarken finns då det vi nämnde. 10 Guds bud, Arons stav och manna. Sen så finns prästtjänsten. Jag vill bara nämna någonting kort om prästtjänsten. En präst, de var från Levis stam, så man var tvungen att vara en levit. Och man klev in i sin roll som präst när man var 30 år gammal. Och prästens huvuduppgifter, det var att offra. Man offrade djur och tillbedjan och lovsång. Det var en prästs huvuduppgifter. Prästen var en slags medlare mellan Gud och människor. Man var kontaktpunkten. Människorna kunde inte komma helt ensamma till Gud, utan prästen var medlaren mellan Gud och människa. Så att man kunde komma till honom. Och det här att de offrade. Bara säga en sak där. Överste prästens roll var väldigt central. Varje år så offrades en bock. Den här bocken som offrades. Han tog 2 bockar. Och en av dem la man människans synd på. Och sen så skickade man ut han i öknen. Och gå ut och bära med människans synd. Och han skulle dö ensam ute i öknen. Detta kallas för en syndabock. Det är någonting som vi har kvar än idag. Någon som gör ett självmål i slutet av en match, och så kallar man han för en syndabock. Han får bära skulden. En bock fick gå iväg med människans synd på sig. Det var någonting som fanns här i förbundet. Och när han dog så dog han för människornas synd. Okej, detta är väldigt kortfattat. Men all den här symboliken, lagen, alla de olika offrena och så vidare. Det handlar om att berätta för människan att i dig själv så kan inte du leva upp till Guds standard. Vi är alla fallen short. Vi är alla, vad säger man på den svenska översättningen? Vi är alla... Gått miste om härligheten. Gått miste om härligheten från Gud. Vi har alla liksom missat leva upp till hans standard. Den engelska bibeln säger att vi har missat leva upp till Guds standard. Det är liksom det som är målet. Man kan ju ibland jämföra sig med andra människor. Man kan ju leta runt omkring. Okej, vem är den bästa människan jag hittar runt omkring mig? Och så hittar man en jättebra kristen människa som lever på ett visst sätt. Tänker man, okej, om jag kan vara nästan lika bra som Algot, men då är jag nog god nog inför Gud. Då är det nog okej. Men det är inte Algots standard Gud sätter. Utan
Det är himmelens standard, det är Jesus standard. Så till och med allgott når inte fram i sin egen kraft. Okej, är ni med mig? Vi går vidare här. Gamla testamentet säger med andra ord, människor behöver förstå att de är i behov av frälsning. Hur frälsningen ska komma och vem som ska frälsa dem, det är liksom, det är det som gamla testamentet ska uppenbara för oss. I och med förbundet har vi förstått att vi behöver bli frälsta. Men nu kommer en helt ny era. Nu kommer en helt ny tid i det gamla testamentet som är väldigt spännande. Det är precis som att Gud växlar. Han tar det till nästa nivå. Nu inser människorna att de är syndare. Men det som nu ska uppenbaras är, hur ska vi bli räddade? Vem ska ta bort syndens tunga bördor från våra axlar? Vem ska frälsa oss från våra synder? Och Gud ska nu uppenbara i det som vi kallar den messianska eran. Han ska uppenbara att det är genom Davids säd, en avkomling till David som kommer rädda er från era synder. Och vi kommer läsa ganska mycket här. Vi börjar i Jesaja. Jesaja 9 och vers 1. Gud ger profetiska ord till David där han får veta att en av dina söner ska liksom bygga upp huset åt Gud. Och han tänker då på Salomon. Eller Salomon tänker då på sig själv i alla fall. Men han kommer bygga templet. Men det verkliga som ska byggas, det är inte... det är någon som kommer mycket senare, som ska vara den här avkomlingen, som ska vara den här kungen, Messias. Och Messias betyder den smorde. Det är ett hebreiskt ord. På grekiska är det samma ord som heter Kristus. Så Kristus och Messias är precis samma ord fast på hebreiska och grekiska. Men det talas nu om den smorde Messias som ska komma. Okej, vi läser här från vers 1. Men det ska inte vara nattsvart mörker där ångest nu råder. I gången tid lät han Sebulons och Naftalis land vara föraktat. Men i kommande dagar så ska han ge ära och trakten ut med havsvägen. Landet på andra sidan Jordan, hedna folkens Galileen. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Och över dem som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. Det folk du inte har givit stor glädje låter du bli talrikt. Det ska glädja sig inför dig så som man glädjer sig under skördetiden. Så som man fröjder sig när man delar byte. Ty deras bördos ok, deras skulders gissel, deras plågare stav bryter du sönder. Liksom i Midjans tid. Ja, varje stövel buren under stridslarm och varje mantel vältrad i blod ska brännas upp och förtäras av eld. Varför? Jo, här kommer liksom uppenbarelsen. Hur ska det här ske? Jo, ett barn blir oss fött. En son blir oss given. På hans axlar vilar herradömet. Och hans namn är under. Rådgivare. Mäktig Gud. Evig far. Fridsfurste. Så ska herradömet bli stort och friden utan slut över Davids tron och hans kungarike. Det ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet från nu och till evig tid. Herre Sebots nitälskan ska göra detta. Så här kommer den messianska eran som börjar. Det kommer någon, en son till David som kan kallas evig Gud. Mäktig far, rådgivare. Det är en son som blir född. Okej, så ett barn som ska komma och vara mäktig Gud. Vad är det här? Frågorna börjar komma, men också profetierna börjar hagla tätare och tätare. Och uppenbarelsen växer för Israels folk. Vi hoppar fram till kapitel 11. Kapitel 11. Okej, det finns så mycket grejer vi kunde dyka in i här. Men vi disciplinerar oss och undervisar på kapitel 11 och vers 1. Då står det så här.
Men ett rotskott ska skjutas upp ur Isais avhuggna stam. Och en del undrar, vad är detta? Isai är ju Davids pappa. Så ett rotskott ska skjuta upp genom hans avhuggna stam, genom hans släktled. En telning från hans rötter ska bära frukt. Över honom ska Herrens ande vila. En ande med vishet och förstånd. En anden med råd och styrka. Anden med kunskap och fruktan för Herren. Han ska ha sin glädje i Herrens fruktan. Han ska inte döma efter det ögonen ser eller utöva lag efter vad öronen hör. Utan med rättfärdighet ska han döma det fattiga med rättvisa. Skaffa rätt åt de ödmjuka på jorden. Han ska slå jorden med sin muns stav och med sina läppars andedräkt döda det ogudaktiga. Rättfärdighet ska vara bältet runt hans midja. Trofasthet bältet runt hans höfter. Så här kommer en till messiansk profetia. Någon ur Davids släktled kommer som ska frälsa er. Vi hoppar till Mika. Vi tar bara första versen där. Ja. I Mika 5 och 2, den finska profeten Mika. Mika, där står det så här. But you, jag har skrivit det på engelska i mina anteckningar. Då får jag slå upp Bibeln istället. Men du Betlehem Efrata, som är så små bland judatusen. Bland dig ska uppstå en som ska regera över Israel. Vars härkomst är från evighetens dagar. Så det ska komma någon från Betlehem. Som hans ursprung är från evighetens dagar. Han föds i Betlehem, men han kommer inte från Betlehem. Han har alltid funnits. Och det kommer att komma profetia efter profetia som liknar dem. Och det uppenbarelsen kommer växa om vad det är som Gud ska göra. Vi tar ett till bibelord här. Och det är från Jeremia 23 och 5. Jeremia 23 och 5 till 6. Okej. Se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska låta en rättfärdig telning växa upp åt David. Han ska regera som kung och handla med vishet. Han ska utöva rätt och rättfärdighet i landet. I hans dagar ska Juda bli frälst och Israel bo i trygghet. Och detta är det namn man ska ge honom. Lyssna på detta. Herren vår rättfärdighet. Här växer uppenbarelsen om vad som ska ske. Det ska alltså komma en tid när en telning, alltså en avkomma till David, växer upp. Han ska regera som kung i rättfärdighet. Och hans namn är Herren vår rättfärdighet. Alltså rättfärdigheten som människorna kämpar desperat för att uppnå. Man kämpar, man står i för att hålla lagen och man lever med sin rättfärdighet. Men det kommer komma en dag. Det kommer komma en man, det kommer komma en kung, det kommer komma en avkomma till David. Och hans namn är Herren vår rättfärdighet. Det kommer komma en tid när du inte behöver förlita dig på din egen rättfärdighet, utan på Herrens rättfärdighet. Han ska göra det för dig. Och i denna tiden så föds nu en längtan bland Israels folk. En längtan efter kungen. En längtan efter Messias som ska komma och befria dem från sina synder. En längtan efter dem som kan uppfylla lagen åt dem. Och det som sker nu, det är att påskhögtiden, som tidigare har handlat om att man varje år man slaktar ett lamm och man minns det som Gud har gjort i fornstora dagar. Det han gjorde när han förde dem ut ur Egypten. Man kom ihåg förbundet som Gud förnyade då. Men nu smyger Messias förväntan sig på. Folket börjar längta mer och mer efter Messias. Och påskhögtiden
en högtid när man lägger in massa olika saker som påminner folket om att det kommer komma ett nytt förbund. Det kommer komma en tid när Messias ska rädda oss ifrån våra synder. Så låt oss bara prata lite grann om detta. Påsken blir Messias fokuserad. När man skulle ha denna påskmåltiden så samlades man. Alla skulle först och främst gå till Jerusalem. Det kunde vara 2,5 miljon människor som kom in i en relativt liten stad. Men alla skulle upp till Jerusalem, till templet. Man skulle offra det här lammet varje påsk. Och sen skulle man äta en måltid tillsammans som familj, påskmåltiden. Och kom ihåg vad Gud har gjort. Men det man började göra nu, det var att man i judisk tradition kunde man ibland duka en plats kring matbordet som var ämnad för någon som inte var närvarande. Det kunde vara en son som var inne i militärtjänst som inte kunde vara med, men ändå så dukade man en plats för att hedra honom. För att vi skulle komma ihåg att han tillhör vår familj. Det många gjorde nu var att man började duka en plats till Messias. Så att varenda gång man firar påsk så påminner man sig själv om att det kommer en dag då Messias ska komma och göra ett nytt förbund. Och han ska frälsa oss från våra synder. Men man dukar ofta, inte alltid bara en plats för Messias, utan det fanns profetord om att innan Messias kommer så ska en Elia komma. Någon kommer i Elias kraft, det kommer då vara Johannes döparen. Men så en del familjer dukar också en plats för Elia. Så det kunde vara 2, 3, 4 tomma platser ibland vid en sån här familjemiddag. Och det står i traditionen att ibland så gick familjefadern ut till öppnade dörren och så ropade han: Elia! Elia! Och så väntade de och såg med spänning om Elia kom. Och kom inte Elia, då visste man, då kommer inte Messias heller. Då kan vi gå in och käka. Men det fanns en grej till som fanns. Och enligt traditionen så skulle man då rensa huset från all gäst. Vi pratade om detta tidigare. Men gäst är en symbol på synd. Och man skulle se till att man inte hade någon gäst i huset innan påsken. Och det här blev lite tradition av. Det slutade med att pappan ofta gömde gäst på olika ställen. Och när man hittade gästbitar så fick man någon typ av belöning. Och jag tror att det är därifrån vi i påsktraditionen i Sverige, vi har, ofta så gömmer föräldrarna något. Man gömmer ett påskägg, eller hur? Någonstans i huset, och man letar inte riktigt efter gäst, men man letar efter påskägget. Vi har också en tradition som vi är lite dåliga på att följa i vår familj, men med vårstädning, eller hur? En del, man vårstädar huset. Till påsk så vårstädar man huset. Men det här stammar liksom traditioner från den här tiden. En annan grej som ni behöver komma ihåg nu, det är att det fanns ett tygstycke. Och det här är en viktig detalj. Ett tygstycke som kallas masato. Och i det här tygstycket så hade man sytt 3 olika tygfickor. Och man la ner ett bröd i var och en av de här tygfickorna. Och när man satte sig sen och så skulle äta påskmåltiden så sa pappan i familjen att Det här brödet symboliserar förbundet som Gud slöt med våra fäder. Det är Abraham, Isak och Jakob. Och så brukar man ta upp mittenbrödet och säga att det här symboliserar Isak som skulle bli bruten för vår skull uppe på Moria berg. Och så bryter man brödet och så delar man ut det. Så kommer man ihåg förbundet och hur Gud har varit trofast genom tiderna. Sen så fanns det en bägare på Messias plats som kallades Messiasbägaren, eller välsignelsens kopp, som stod där upp och ner. Ingen vände upp den, ingen använde den. Den var reserverad för Messias. Ingen fick dricka av den innan Messias kom, och det är någonting vi kommer komma tillbaka till lite senare. Varför pratar vi om detta? Jo, för att man vävde in i kulturen massa saker som skapar en medvetenhet och en längtan efter Messias. Så man visste, vi har nu täckt ett par olika saker, att lagen gav uppenbarelse om att jag är syndare, jag behöver räddning. Den messianska eran ger uppenbarelsen om att det kommer en avkomma till David. Det kommer födas en son, ett barn som är från evighetens dagar, som kallas mäktig Gud.
Han kommer vara Herren, våran rättfärdighet. Han ska hjälpa oss med vårt problem med rättfärdigheten. Okej, okay. Och så väver man in nu förväntan i påskhögtiden. Och det finns något mer som ni måste bara få med när vi pratar om påsken. Det var att i Jerusalem, det var fullt med människor. Det var packat av folk. 2,5 miljoner människor. Massa får. När du tänker på påsk i Jerusalem, tänk på får eller lam. Man hör liksom bä, bä. Det är det som ekar på gatorna. Är man 10 i en familj och alla ska ha ett lam var, det är 250 000 lam. Quarter of a million lam liksom, som går runt på gatorna, som ska offras. Så det är packat med folk, det är mycket människor och det är mycket lam. Och att sälja felfria lam var big business i Jerusalem och på slätterna utanför i Betlehem. Det fanns herdar som arbetade med att föra upp felfria lam som man sålde dyrt till påsken. Skickliga herdar som var specialister på att liksom ta hand om lammen som då skulle offras varenda påsk. En fjärdedel miljoner lam, 250 000 lam skulle offras. Så det är liksom mycket. Okej, vi hoppar vidare lite grann. Jag har 16 minuter till. Och vi ska krama ut det sista här. Det finns en till förberedelse som behöver ske innan Gud kan skrida till verket och sända sin son. Vi går till Jesaja. Jesaja kapitel 42. Jesaja kapitel 42. Och vers 6. Vi har varit på en resa. Detta är femte tillfället vi undervisar. Men vi har bara varit på en resa än så länge. Vi har gjort en introduktion till det som ska komma. Hur Gud har agerat genom historien. Detta är nu sista förberedelsen. Man vet att man ska bli räddad. Man vet att man ska bli räddad av Messias, Davids son. Men den sista grejen är nu, hur ska vi bli räddade? Hur kommer det här ske? Då står det så här i vers 6-7. Vi läser det. Jag, Herren, har kallat dig i rättfärdighet. Jag ska hålla dig i handen. Jag ska bevara dig och göra dig till ett folk. Göra dig till ett förbund för folket. Till ett ljus för hedna folket. För att du ska öppna blinda ögon och föra ut fångar ur fängelset. Ur fångenskapen, de som sitter i mörkret. Jag är Herren, detta är mitt namn, jag ger inte min ära åt någon annan. Okej. Så hur ska Gud rädda dem? Jo, han ska rädda dem genom ett förbund. Och inte bara genom ett nytt förbund, nej. Han säger att jag ska göra dig, det är en profetia om Messias. Jag ska göra Messias till ett förbund. Det är så jag ska rädda folket. Och det är inte bara för judarna, nej. Det är för hedna folken också. Och du ska vara ett ljus bland hedna folken. Du ska öppna blinda ögon och föra ut fångar ur fängelset, ur fångenskapen, de som sitter i mörkret. Med andra ord, han ska rädda människor från syndens bojor. Han ska rädda människor ut ur djävulens våld, ur mörkrets rike. Han ska lysa upp det och göra ett nytt förbund. Okej, Jesaja kapitel 56. 56 och vers 4. Det är helt fantastiskt. Man kan ju stanna och predika en halv dag på varje bibelord här. Messias ska bli ett förbund. Nu går vi till 56 och 4. Då står det så här. Ty, så säger Herren. Det är nucker som tar vara på mina sabbater. Som väljer dig och finner glädje i och håller fast vid mitt förbund. Okej, okay? Det nya förbundet. Och åt dem ska jag i mitt hus och inom mina murar ge ett minnesmärke och ett namn, en välsignelse som är bättre än söner och döttrar. Jag ska ge dem ett evigt namn som inte ska utplånas. Det är främlingar som strulutit sig till Herren och som vill tjäna honom och älska Herrens namn. Ja, alla som vill vara hans tjänare, alla som tar vara på sabbaten så att de inte ohelgar den och håller fast vid mitt förbund. Dem ska jag föra till mitt heliga berg. Jag ska ha min glädje i mitt bönehus. Deras brännoffer och slaktoffer ska bli godtagna på mitt altare. Ty mitt hus kallas ett bönens hus
för alla folk. Så säger Herren, Herren, han som samlade och fördrivna av Israel. Ännu fler ska jag samla till honom, till hans församling. Okej, okay? Så här kommer till profetord på att det här förbundet är inte bara för Israel. Nej, det är för alla folk. Det är för alla stammar. Det är för alla människor. Och jag ska bygga ett bönens hus för alla folkgrupper. För svenskar och iranier och norskar och irakier och afrikaner och alla olika typer av människor som finns. För alla människor. Väntan ökar. Man väntar på Jesus. Jesaja profeterar om detta, men det kommer ett till profetord genom Jeremia. Och det här är nog den starkaste, en av de viktigaste profetiska texterna i det gamla testamentet. Svårt att rangordna, men den är grym i alla fall. Vi går till Jeremia 31 och 31. Lätt att komma ihåg. Ett bra förslag om du ska tatuera något bibelord i pannan eller bakom örat eller något sånt här, så tatuera in Jeremia 31, 31-34. Okej, jag ska ju slå upp det själv här. Jag blir taggad här. Yes, här har vi det. Då står det så här. Se dagar så komma, säger Herren, då jag ska sluta ett nytt förbund med Israels hus och med Judahus. Inte ett sånt förbund som jag slöt med deras fäder den dagen jag tog dem i handen och förde dem ut ur Egyptens land. Det förbund med mig som det bröt fastän jag var deras rätte herre, säger Herren. Nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre. Är det fantastiskt? Jag ska lägga min lag, säger han, i deras inre och skriva den i deras hjärta. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Då ska inte det mera behöva undervisa varandra. Ingen broder säga, lär känna Herren. Nej, ty alla ska känna mig. Från den minste bland dem till den största, säger Herren. Så jag ska förlåta deras missgärningar och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Boom! Folket som läser detta, som hör detta, det är liksom ljuv musik i deras öron. Man har varit böjd under lagen, under syndens bojor. Men så säger Gud att jag kommer göra ett nytt förbund. Och det förbundet kommer inte vara som det gamla. Nej, lagen kommer inte längre vara skriven på stentavlor och vi kämpar för att hålla lagens tunga bud. Nej, den kommer vara skriven i ditt hjärta. Och du behöver inte gå till en präst längre för att lära känna Gud. Utan alla ska känna honom. Från den största till den minste. För han ska bo i ditt hjärta när han gör det nya förbundet. Och jag kommer förlåta. Jag tror att detta är sån lättnad, sån glädje, sån fascination för dem. Jag ska förlåta dem deras missgärningar. Och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Under gamla testamentets tid så täckte blodet av lamm och bockar över synden. Men nu skulle den förlåtas. Nu skulle den tas bort. Det här skulle ske i det nya förbundet. Och nu sker någonting bland judarna. Nu sker en lång längtan. 500 år från det att Jeremia profeterar innan Jesus kommer. Nu längtar man. En förväntan som ökar successivt. Man har traditionerna kring påsken. Man har Messias förberedelserna. Man läser texterna. Och det pågår som en väckelse bland judarna. Även de som lever i diasporan. Som är förskingrade runt omkring i romarriket. Man, det finns ett återvändande till texterna under denna tiden. När de som har bott i andra länder som inte kan hebreiska. Man översätter nu den hebreiska texten till grekiska. Så att alla kan läsa den. Och det skapas liksom denna förväntan på denna Messias som ska komma. Man längtar, man väntar ända till Jesus ska födas. Och här är vi framme i det nya testamentet och Galaterbrevet. I Galaterbrevet, vi kommer snart avrunda här. Vi har uppnått mitt mål att komma in i det nya testamentet idag. Yes!
Galaterbrevet 4:4, där står det så här: när tiden var inne sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen. Finns det någon här som är född av en kvinna? Ja, ett par stycken. Är det någon sån här som är ställd under någon typ av lag? Ja, härligt. Elias under lagen. Inte född av en kvinna, man kan inte vara, men under lagen där står han. Ja, men det är härligt. Jesus, han skulle komma född av en kvinna. Gud själv skulle bli född av en kvinna. Han var den sonen som skulle bli född. Och han skulle vara ställd under lagen. Han var tvungen att bli människa så att han var ställd under lagen. Han hade med andra ord samma villkor som vi hade. Men Gud sände sin son att tiden var perfekt. Varför var tiden perfekt just här och nu? Jo, för allt det vi har pratat om fram till nu. Gud har arbetat genom historien. Andligen så var tiden perfekt. Gud hade arbetat med förbundet. Han hade arbetat med Abraham och Moses. Han hade arbetat med lagen, med prästerskapet, med tabernaklet, med profetorden, med Messias förväntan. Han har arbetat genom historien. Det har inte varit en spikrak väg, det har varit en brokig väg, det har varit mycket misstag av människor, men Guds vilja har ändå skett igenom. Och nu är man framme i den perfekta tiden andligen, för människor är redo att ta emot det. Och innan han föddes så föddes hans kusin Johannes döparen, som skulle gå fram och bana väg för honom. Men också rent praktiskt så är det den perfekta tiden. Man kan tycka vad man vill om romarriket, men romarriket var platsen och tiden när Jesus, när Gud fadern valde att sända sin son. Aldrig före och aldrig efter har så stor del av världens befolkning bott i ett rike. En fjärdedel av alla människor bor i romarriket. Här är det nu Pax Romana, frid. Under den romerska freden, under nästan 300 års tid, så är det frid. Inga krig. I stora delar av romarriket talar man grekiska. Så att en tidig missionär kan resa runt och kommunicera evangeliet på ett språk. All roads leads to Rome. Liksom alla vägar leder till Rom. Man bygger upp en infrastruktur. Det är lätt att resa som en tidig missionär. Tiden är perfekt. Tiden är fullbordad. Gud ska nu göra det. Han har längtat efter från första Mosebok kapitel 3, när Adam och Eva syndade, när gemenskapen, den intima gemenskapen, bröt sönder av syndens bojor och man blev slav under djävulen, synden och mörkret. Nu har Gud arbetat för att upprätta människan så att de kan vara tillsammans med Gud, vara nära honom. Och det ska nu ske att Gud gör ett nytt förbund genom hans son. Han ska göras till ett nytt förbund. Och det är det förbundet vi lever i. Och det är där vi ska ta emot allt det Gud är, allt det Gud har, ska vi få ta emot i Jesus Kristus. Och om man tycker att det gamla förbundet var bra, det hade massa styrkor. Abraham var nog helt mindblown när Gud berättade om alla löften och planerna han hade för Abraham. Men när du förstår och får en insikt i vad Gud har gett dig i Jesus Kristus. Och inte bara slängt ut lite löften, nej, han har planerat det. Han har tänkt igenom det. Och han har slutit ett förbund. Inte ett förbund som kom gratis, nej, ett förbund som kostade livet på hans son. När du förstår det så får du en helt annan grund i ditt kristna liv. Och de tre kommande onsdagarna kommer vara helt fantastiska när vi dyker in i detta. Och mycket av det vi undervisat hittills är bara en grund till det som ska komma, så att vi kan ta av och prata om det nya förbundet. Så de kommande tre veckorna vill du inte missa. Det kommer bli det bästa hittills. Men vi avslutar här och öppnar upp om det är någon som har några frågor. Så shoot! Finns det några frågor här idag? Det har varit, ofta har det inte varit så jättemycket frågor, men har du frågor så är det väldigt kul. Bra, tummen upp från André Lundberg. Härligt, härligt André.
Eller någon som sitter och trycker på något. Nej. Då tackar jag alla för er medverkan ikväll. Kul att ni är hungriga på bibelstudie. Tack Jakob och Farsanen som har tolkat, Kili som hostar och roddar med detta. Och tack till alla er som avsätter en timme varje onsdag kväll här för att studera Guds ord. Missa inte kommande veckor, jag tror det kommer bli fantastiskt. Tack så mycket för ikväll. Ha en härlig kväll. Mamma tycker det var bra, det känns ju härligt.